Hello everyone and welcome. A big thank you to all you new subscribers. By subscribing, you help me a lot. In this episode, we're going to visit some friends on the island Braka. But first, we're going to leave Furuskär. Själv. Ja, jag har varit några gånger. Tack. I always bring the anchor up very slow. When the leaded rope sinks, it's actually that brings the boat back. Because I'm just stretching the line and then let the bottom go. Here I just got the anchor up after it has been in the wash mode for a few minutes, and now it's time to get the safety line on. My friends rented a house here, and I just want to say hey before I go further south. The wind is going to blow hard right in here in the night, so I can't stand here. But first I say hi and then I move the boat to a safer place. Det är bara där det är lite grunt. Där. Får vi väl hoppa över och köra på. Lite halv. Here I'm talking to myself and tell me that it's too shallow to use the starboard engine. When the boat is moored, I can walk through the woods over here. That shouldn't be too hard. Åker vi iväg? Gör det när jag stoppar ankaret, för då sjunker det blyade linan lite. Det brukar bli lite sådär. Ja då, det tror jag. Man segdrar lite så.
Jag tror. Vi kan stå här en liten stund, får vi se. Ja, får vi se var vi hamnar. Då får mycket folk som ligger där borta i skogsskär också. Får vi se vad vi har här i lådan. Jag borde ha någon plats här någonstans kanske. Den där letar vi efter. Här står vi en stund på den här. Där i alla fall. Den tar vi. Hitta på något skoj. Testa på det där så länge, får vi se. Du kan göra en pålstek där om du vill. Så hämtar vi hem här uppe. Men en natt blir det rakt in här. Ja, du ser hur många klockan vi har. Förstärkt upp nu eller har den liggen så här latin? Kroka i den där är samma som jag har satt. Jag har kommit in här. Nu man ska dra i snöret här. This looks like a good place on the map. It's not so long to walk across the woods. When it's going to blow this hard, I want to tie the boat to a tree. There are no trees here, so I have to choose this maybe. It's too shallow to reach the shore. I have to choose another spot. This small rock maybe can give me some protection. I always have lots of ropes and long ones. You can't have too many ropes. I am leaving the boat here all evening, so it has to be really secured. I think it's early night when I go back, and it's going to be dark. This cliff giving me shelter for the wind, but I want a spring line to be extra safe.
gör vi bra. A spring line on the opposite side stops the boat from paddling in gusty winds. So let's add that. Don't forget to subscribe. You can also be a member if you want to give me extra support. And some bonus material after the ending. Thanks for watching. Please leave a comment. That's always nice. Bye bye. Så, ska vi ut på en liten promenad. Jag fick en turbas. Jag vet inte om stigen leder fram, men kanske. We start here. And we're going down to the southernmost blue dot. They will first moor the boat. Ja, ska vi se var vi är någonstans. Jag litar på den här får vi se. Vi är där. Ja, vi går nog ungefär i rätt riktning. Ska vi se, vi fortsätter. Nu har vi gjort det värsta tror jag. Nu borde det vara en enkla skogen kvar. Det snåriga och vasspartiet har vi gått över. Så nu är det bara att gå i skogen här. Man ser inga stigar längre. Det fanns nästan inga stigar förut heller. Men det fanns lite upp. Vi går rakt igenom allt. Just nu är det knähögt. Det är ingen ris eller någonting. Borde vara den här riktningen ungefär. Någonting. Det är bara skog. Kommer väl fram på något sätt.
skorna är redan blöta. Jag har träffat ett par vattenpölar det första jag gjorde. Det vore ju skönt att hitta något lite stigaktigt när man slapp att gå i så stort snår. Det här är liksom... Det syns väl inte ens. Det var mest mörkt antar jag. Det ska vara någon kilometer åt det här hållet kanske. Kan det vara ett berg. Det är bra. Oj, fasen, det var någonting där. Ska vi se. Stänger av kameran så jag slipper få det här lyset i nyllet.